Hej! Hej! Filip heter jag och jag driver Instagramkontot Gardener som gör lite trädgårdshacks. Och idag är vi på Lillegård med Vilma och jag driver Lillegård tillsammans med min sambo Sebastian. Och där håller jag på bland annat med lite blomsterarrangemang där jag binder buketter och nu till midsommar även kransar och lite sånt. Och snart ett café. Ja, precis. Och idag tre enkla hacks för en grym midsommarbukett. Vi använder såklart bara svenska blommor som är plockade i vägrenen på väg hit. Och vägrenen är ju nästan den enda ängsmarken vi har kvar i Sverige. Så det måste vi ta hand om. Och njuta av. Vad gör du nu för någonting, Vilma? Nu tar jag bort lite blad från blommorna. Förbereder dem för att binda en bukett. Och jag tar bort bladen för att det bildar lätt bakterier annars i vattnet. Och tar man bort dem så står buketten lite längre. Så det är bra tips. Okej, dags för hack nummer två. Vad är det då? Det är då hur man kan binda sin bukett. Och då tänkte jag visa hur man binder i spiral. Och vill man så kan man också ta med några fina blommor man har i trädgården. Har jag tagit två pioner. För att binda en bukett i spiral då så är det enklast tycker jag att börja med en lite större blomma i mitten. Sen tar du din nästa blomma, sätter den lite snett och nyper åt. Och sen tar du nästa blomma, sätter den lite snett. Och så fortsätter du bara så runt tills du har den fina buketten du vill ha. Och det som är bra med detta då är att blommorna stannar där du har satt dem. Och nu vill katten vara med och binda buketten här. Och här har vi då vår färdiga bukett. Och nu hack nummer tre. Och det är då som man snittar dem för att de ska hålla sig längre. Och då använder man en lite slö gammal sån här. Ja, det kan man göra. Men vill man att de ska hålla länge så föredrar jag en vass kniv. Och har man inte en sån här så kan man ju ta något vass man har i lådan i köket. Och då är det bara att ta en skälk. Och sen försöker du dra ett långt snitt så får skälken så mycket uppsugningsförmåga som möjligt. Och då håller blommorna längre. Så nu är midsommar. Stanna med bilen vid vägkanten och plocka lite blommor. Lycka till!